Jag heter Eva. Jag fick testa det på en prova på dag på syncentralen och tyckte att det var jätteroligt. Och sen så visste jag ju då, jag fick ju reda på då att det fanns en den här täckning för synskadade. Så sen nu har jag börjat där och har gått några gånger, 3-4 gånger över det här laget. Jag tror absolut att fäktning passar jättebra för de synskadade. Speciellt här på fäktning för synskadade. Dessutom, jag tror någonstans att även om man nu skulle se jättebra, så tror inte jag man ser jättebra genom den här masken i alla fall. Så att nej, det är suveränt. Jag kommer absolut att rekommendera det till andra kvinnor. Jag har en tjejkompis som jag håller på att peppa lite grann att hon ska komma hit, som också är synskadad. Och alltså, det finns ingen anledning till varför man inte ska komma hit, vare sig som man eller kvinna. Fäktning för synskadade är ett projekt av Latice och Syd i fokus som sponsras av Arvsfonden.